Ned i mörken. En står som man ser. Fire in the hole. Åh! Gud, jag failade den. Flyt alltså, jävla gött. Åh, snyggt. Jag har inget kit. Deppa. Ja. Defusing the bomb. Det var tur att jag failade med H1. Ja, det var sjukt. Det var snyggt. Jag tittade på H1 och såg han stå i hörnet.